Man utgår ifrån att andra länder, andra folk, andra nationer har saker att vara stolta över som man själv inte har. Jag tog faktiskt ett exempel just från Sverige på första sidan i min bok om Orkofobin som du nämnde, nämligen den här Scandinavian Airlines, alltså SAS eller SAS-reklamen, där de säger att allting som vi som svenskar uppskattar i sin egen kultur faktiskt kommer från andra länder. Och att den svenska kulturen själv är ingenting som verkligen existerar. Det är ett perfekt uttryck av det här självhatet. Visst är det sant att bildning av nationella kulturer ofta är olika slags amalgamer, olika slags inflytande som kommer samman från olika håll och på det sättet bildar en ny kultur. Ingenting börjar liksom från noll. Så på det sättet stämmer det förstås. Men det gäller för alla kulturer runt om i världen. Så att det är ganska trivialt att säga att det därför inte finns någon svensk kultur. För som sagt, allting bildas från någonstans. Det betyder inte att det inte finns en riktig svensk kultur som har formats över århundraden. Så det är ett svenskt exempel. Här i USA till exempel så uttrycks självhatet genom att man går ut och river ner statyer på våra founding fathers, våra grundare. Och att man förmodar att allt som är fel i världen måste vara Amerikas fel. Att det är vi som har ställt till det på något sätt. Och så vidare. Ja, det finns tusentals exempel. För ser man lite tillbakablick sent 90-tal och liknande i Sverige. Vi hade ju Mona Sahlin som bland annat gjort det här, socialdemokraten Mona Sahlin som sa ni turkar har ju en kultur och det är ju svenskarna avundsjuka på. Vi har ju bara små grodor och annat töntigt. Och sen hade vi ju den borgerliga statsministern Fredrik Reinfeldt som sa att det ursvenska är bara barbari och all utveckling kommit utifrån. Det här är ju inte någonting som bara är en socialistisk liberal syn, att man säger att nej, men majoritetssamhället och liknande är det här självhatet, utan det verkar gå mycket djupare än så. Kan man bara avfärda det här som att det är någon form av vänsterideologisk strömning, att man börjar hata sitt egen kultur, sitt folk och sin civilisation? Delvis. Alltså det är två saker skulle jag där påpeka. För vad gäller till exempel det här med, och det går tillbaka till vad vi sade förut, att all kultur formats från olika inflytanden. Mona Sahlin säger någonting sånt för att hon, inte bara för att hon lider av självhat, men utan även för att hon inte vet någonting om turkisk kultur. Om hon visste mer om turkisk kultur så skulle hon också veta att även turkisk kultur har formats från olika inflytanden. Jag menar, det Osmanska riket innehöll ju många olika folkslag som naturligtvis alla hade del av att forma det som blev en turkisk kultur. Så även där kan man säga att det är många turkiska saker som kommer från annanstans. Så det är väldigt mycket ignorans också, bara okunnighet, som leder till det här, till en sån uppfattning. Vad gäller om det bara är ett vänsterfenomen, till stor del. Nu är det förstås så, det är också någonting jag skrivit om, att det finns även en slags reaktionär orkofobi, det är så jag kallar den i boken, när folk på höger börjar avsky och förakta det som de ser den egna kulturen har blivit genom vänstern, att de då även börjar förakta sin egen kultur från det hållet. För att säga att vår kultur är inte längre konservativ, vår kultur har blivit dekadent och så vidare, så börjar man hata den egna kulturen av den grunden. Och det är någonting som konservativa tycker jag måste passa sig för, att man naturligtvis ska kritisera dekadensen som äger rum i den egna kulturen, men att det inte får leda till det här till det här slaget av självhat som man ser på vänstern. Men det är mestadels en progressiv, skulle jag säga, snarare en vänster, men en progressiv uppfattning, för att om världshistorien ska fortsätta att framskrida, progressivism, då är det ju så att man måste lämna det gamla bakom sig. Men det är mycket svårt, för jag menar, det ligger ju också i historiens själva natur. Jag menar, globaliseringen är ett faktum. Det är inte bara globalisterna som vill globalisera, utan globaliseringen har ägt rum sedan historiens begynnelse. Olika folk stöter på varandra, bildar nya grupperingar och så vidare. Globaliseringen är en av de få saker som nästan alltid skrider framåt. Så det är en del av historien, men det är någonting som man måste då
ha i åtanke när man styrker just den egna oikofilin. Kan det här vara något som spelar roll för hela den västerländska och kristna världen egentligen? Att med just till exempel det här kristna arvet, med skuldkänslor, att man synden och liknande. Är man helt fel ute om man tänker att i en värld där religionen spelar allt mindre roll kanske i västvärlden, USA måhända var lite undantaget, att det blir de här självhatet då istället för att för 150 år sedan har gått runt med en skylt och sagt att undergången är nära, alla syndare kommer tas bort i en syndaflod, men nu hatar man bara sitt eget kultur och land och civilisation istället. Ja, kristendomen är ett väldigt komplext fenomen, så ja och nej skulle jag säga som svar på den frågan. Det är så att det är som du säger, det finns ju det här självföraktet kan man säga som är en del av det kristna, att man anser sig vara syndare och så vidare, även från födseln. Så det är naturligtvis, det hjälper inte, men grejen är att det var egentligen ett problem för kristendomen precis i början, när kristendomen var en helt ny religion och var väldigt pacifistisk och bara koncentrerade sig på jämlikheten och på livet härefter. Men efter att kristendomen hade blivit statsreligion så insåg man ju då att det inte duger för geopolitik, att det inte duger för att kunna föra en stark stat. Så då blev kristendomen starkare, mer muskulös så att säga. Många kristna filosofer ägnade sig då åt att styrka den här sidan av det kristna. Och det ser man ju fortfarande väldigt mycket, den slags kristendomen ser man mycket fortfarande här i USA. Vi har också naturligtvis våra vänsterkristna, det har vi. Men man ser den här mer muskulösa kristendomen i USA, att det är många kristna som, de bär alltid vapen när de går till kyrkan och så vidare, de bär vapen dygnet runt och är väldigt stolta, viftar på flaggan och så vidare, väldigt stolta amerikaner. Så det är en aspekt av kristendomen som inte lider av det här problemet. Så det beror på vilken kristendom vi pratar om. Det finns då naturligtvis den här kristendomen som du hänvisar till som är mer då original så att säga. Den är mer Jesus-kristendomen så att säga, om vi kontrasterar mellan Jesus själv som var då inte muskulös på det här sättet och någon som till exempel Augustin eller Sankt Thomas Aquin mycket 1000 år senare som koncentrerade sig mer på vikten av att vara stark, att motsätta sig, inte för Augustin, men att göra motstånd mot den islamska invaderingen till exempel och så vidare. Det är den kristendomen jag tycker vi borde mer ta vara på. Men nu när vi har haft så många årtionden i Europa av fred och i Sveriges fall till och med århundraden av fred, så blir det så att man glömmer vikten av den muskulösa kristendomen och bara den svagare självföraktande kristendomen förblir. Och det leder då till att det blir lättare för kyrkan, för kristna att bli då mer vänstervridna och att bara ta vara på just den delen av deras arv, vilket då naturligtvis bidrar till självhatet, till orkofobin.